Seminarium som vi ska köra i en och en halv timme nu framöver, där vi är på spaning efter internationell kulturpolitik. Eller vi är på spaning efter frågan om hur ser möjligheterna för det svenska kulturlivet ut att bedriva utbyte och samarbete med andra länder. Till andra länder och tillbaka till Sverige. Det är några av de frågor vi ska ställa oss idag. Mitt namn är Henrik Selin, jag är kulturråd i Bryssel. För Sveriges räkning. Jag har varit där 3,5 år och jag har ytterligare 3 veckor kvar på mitt arbete. Jag är alltså på väg att sluta. Jag är på väg hem till Sverige. Det jag gärna vill med ge er en bild av från min tid i Bryssel är en förvåning. Jag har blivit väldigt imponerad över det sätt som EU-kommissionen och med stöd av de 27 medlemsstaterna har lyckats lyfta kulturen på den politiska agendan. Det är en viktig fråga i alla länder, men det är också viktigt på EU-nivå att man lyckas göra det. Instrumentet för att lyckas göra det här har varit en väldigt medveten satsning på att ta fram bevis, argumentation för kulturens kraft i samhället. Vissa tycker att den argumentation som har använts har varit lite väl instrumentell i sin syn på kulturen. Det har handlat väldigt mycket de senaste 5-6 åren om ett begrepp som jag hörde att vi talade om här på morgonen och som ni känner igen, kulturella och kreativa näringar. Kulturens betydelse för annat än för sitt eget värde, sin egen värde, för andra saker än för den mänskliga, mänskliga växten. Det handlar väldigt mycket om ekonomi, det handlar väldigt mycket om innovation och kreativitet. Jag tror att det har varit ett mycket bra sätt att argumentera. Det har nämligen bidragit till det jag just sa. På väldigt kort tid har kulturen fått en mycket mer synlig plats på den politiska agendan i EU. Och på lång sikt tror jag att det också kommer att ha stor betydelse för kulturens plats på agendan i de olika medlemsstaterna. Nu är de olika medlemsstaterna väldigt olika. Kulturens plats på agendan ser helt olika ut. I många länder så har kulturen oerhört svår situation. Man drabbas av nedskärningar på upp till 40-50% i den kris vi känner. Det viktiga, tycker jag, i den utveckling som har skett i EU är att samtidigt, om man nu tittar på vad har hänt med all den här argumentationen och bevisföringen, tittar vi på EU-politiken så som kommissionen nu lägger förslag till den långsiktsbudget som gäller för, ska gälla för 2014-2020, så har man lyckats för kulturens egen del, för de stödinstrument som går till kultur och medier, lagt ett förslag där budgeten ökar med 40%. Naturligtvis, och det ska vi komma ihåg, det är fortfarande från en låg nivå, en mycket låg nivå, men ändå. Riktningen är väldigt tydlig. Kulturen har fått en mycket tydligare plats på agendan. Budgetförstärkningar på 40% är ett mycket viktigt steg framåt. Kulturen har också lyckats näsla sig in i en rad olika policydokument på andra områden såsom innovation, företagande, utrikespolitik och förhoppningen, nu är inte förhandlingarna klara än, EUs budget blir klar först nästa år. Förhoppningen är att kulturen ska kunna få en bättre plats även på de områdena och i slutändan faktiskt också kunna få mer resurser även från den typen av pengapåsar. Detta har skett samtidigt som Europa drabbas av en av de värsta ekonomiska kriserna, skuldkriser, som vi har haft på väldigt länge. Så det budskapet tycker jag är väldigt viktigt att föra hem. Den typ av argumentation som förvisso har fokuserat på kulturen som en kraft för annat har ändå fungerat när det gäller att lyfta frågan på agendan. En fråga som vid sidan av kulturella och kreativa näringar som har lyfts väldigt mycket handlar om kulturen i EUs och medlemsstaternas externa relationer. Det vill säga kulturen som kraft i relationsskapande, utbyte, utveckling i dialogen och utveckling med andra länder. Det tangerar väldigt mycket den diskussion vi kommer att ha här idag. Och frågan vi ställer oss på det här seminariet, hur är nu Sverige rustade för den här utvecklingen? Hur ser möjligheterna för svenska kulturutövare att med hjälp av de resurser som samhället ställer till förfogande bedriva ett ökat utbyte, ökad samverkan, ökad dialog med länder i omvärlden. Bakgrunden till det här seminariet som arrangeras av i samarbete av Svensk Scenkonst, Teaterförbundet och Teaterunionen är en debattartikel som de skrev någon gång tidigt i våras, vintras, där de lyfte ett antal problem som de ser på det här området. Framförallt 3 saker tror man kan säga. För det första,
Det första är inte ett problem, det första är ett konstaterande. Det finns en ökad efterfrågan hos aktörer i den här sektorn. Och sannolikt finns det en ökad efterfrågan, en vilja att göra mer hos en ännu bredare del av kulturlivet. Scenkonstens företrädare tycker sig se en växande klyfta mellan ord och handling. Det vill säga brist på resurser för att faktiskt genomföra de vackra ord som formuleras när det gäller kulturpolitiken och kulturpolitikens internationalisering. Och för det tredje, scenkonstens företrädare, och det är många som har vittnat om det, tycker sig se en otydlighet när det gäller ansvarsfördelning. Vem ansvarar för kulturlivets internationalisering? Och tittar man på den här frågan så ska man konstatera med en gång att det här handlar om väldigt många olika perspektiv. Det här kan man se på från väldigt många olika håll, och det är också så att de aktörer i stat och på annan nivå som hanterar de här frågorna är många. Det är flera myndigheter, organisationer och andra som har uppdrag på det här området. Vissa jobbar med det rent kultur för kulturens egen skull. Andra jobbar med kulturen som ett instrument, som ett verktyg för att uppnå andra målsättningar, till exempel ökad export, Sverigefrämjande i stort, eller kulturen som en del av biståndet. Den här debatten som scenkonstens företrädare lyfte i våras, den ledde till en del reaktioner. Flera gick in och stödde den här problembilden. Oppositionen gjorde det, kanske inte så förvånande förvisso, men det var flera som tyckte att den här bilden stämmer. Den fråga vi ställer oss här idag är naturligtvis, stämmer detta? Håller den politiska nivån med om detta? Håller våra myndigheter med om det här? I panelen idag har vi alla är naturligtvis inte här. Det är väldigt många som sysslar med det här som inte är här. Vi har till exempel inte Utrikesdepartementet här. Men vi har Henrik Thormark som är stabschef på Kulturdepartementet. Jättebra att du är här. Vi har Ellen Wettmark från Kulturrådet. Vi har Maria Kron från Svenska institutet. Vi har Helene Larsson som är kulturråd för närvarande i Serbien, i Belgrad. Och vi har Jarmo Lindén från du är statssekreterare i Finland åt Paavo Arhinmäki och arbetar på undervisnings- och kulturministeriet. Jarmo ska få inleda med han har blivit ombedd av arrangörerna att göra en lite längre presentation av det finska exemplet. Det är många som tycker att Finland har tänkt bra, har tänkt i nya banor kring det här. Det är ganska färska uppgifter vi kommer att beskriva för oss. Ni har inte suttit i makten så jättelänge, men ni har ändå tagit i den här frågan på senare tid. Jag vet att arrangörerna tycker att ditt exempel är väldigt viktigt att få höra om, och därför har du fått lite extra tid. När Jarmo är klar så kommer vi att ha en diskussion där vi kommer först diskutera frågan ur ett mer generellt perspektiv. Hur ser uppdraget ut? Vem gör vad? Vilka problem finns? Sen kommer vi tala kort om bistånd, som är en särskild problematik. Vi återkommer till den. Och vi kommer att avsluta med en blick framåt, framtida perspektiv, förhoppningar, önskemål, eventuella löften från panelen. Men innan vi gör det, vi ska avsluta med kommentarer från scenkonstens företrädare som inte sitter här. De sitter precis framför mig, Ann-Marie Engel, Ulrika Holmgård och Jan Koll. Så ser upplägget ut. Hinner vi med detta så är jag lycklig. Vi kommer också givetvis att ha utrymme för frågor från publiken på slutet. Jarmo Lindén, ordet är ditt. Tack Henrik. Och god morgon mina vänner. Jag är helt finskspråkig och använder det endast svenska språket. Jag känner det vill säga muminsvenskan. Jag har besökt här i Visby några gånger, inte under den Almedalens veckan. Den första gången var på 1990-talet. Jag var här som politisk sakkunnig till dåvarande finska kulturministern Lars Andersson. Fint att vara här. Ja, under de senaste åren har det hänt mycket i den verksamhetsmiljön för kulturen, och många länder har omdefinierat kulturpolitiken och målsättningar. Det har hänt i Finland också. Finlands undervisning och kulturministeriet har 3 år gammal strategi, kulturpolitiska strategi 2020,
vår sedan lämnade statsrådet riksdagen en redogörelse om utvecklingsprognosen för kulturens framtid. Riksdagen godkände redogörelsen med ett enhälligt svar förra året. Dessa två papper visar att den internationella dimensionen är starkt närvarande när Finlands kulturpolitik utvecklas. För nuvarande är statsminister Jyrki Katainen regering som utvecklar kulturpolitiken. Denna regeringen inledde sitt arbete under midsommaren för ett år sedan. Regeringsförhandlingarna var svårare än normalt tack vare den allt dystra ekonomiska situationen som har blivit dystrare. Och resultaten av riksdagsvalet. Och så blev det en kombination som är omöjligt här i Sverige. Sexpartiregeringen av samlingspartiet, det vill säga Moderaterna, Socialdemokraterna, Vänsterförbundet, det vill säga Vänsterpartiet, Svenska Folkpartiet som finns inte här i Finland, Gröna förbundet, det vill säga Miljöpartiet och Kristdemokraterna. Men det fungerar. Det vill säga bara att konflikten är inom statsrådet. No. Regeringens viktigaste mål kanske, tycker jag, är bekämpningen av fattigdom, ojämlighet och utslagning. Och jag tycker att kulturen har mycket att göra att motarbeta utslagningen. Men också det är nödvändigt att stabilisera, som man säger, den offentliga ekonomin. Och vi har gjort svåra anpassningsåtgärder för att minska utgifter och öka skatter tillsammans 5 miljoner euro. Och kulturen har fått sin del också av de kärningar, det vill säga något som 1% är det. Men som sagt, vi tar på allvar den internationella dimensionen när vi utvecklar kulturpolitiken. Detta innebär att i den nationella kulturpolitiken måste man svara på de olika kultursektorernas varierande behov av internationalisering. Inom kulturutbytet betonas direkt samarbete mellan aktörerna istället för arbetet med formella avtal och program. Och i den internationella kulturpolitiken, som i själva verket är ett mycket nytt begrepp, förbinder vi oss att skydda och främja den kulturella mångfalden. UNESCOs konvention om skydd för och främjande av mångfalden av kulturella uttryck skapar juridiska ramar för detta mål. Vi har svarat på behoven av en internationalisering av kultursektorerna och ökat det direkta samarbetet mellan aktörer genom att skapa riktlinjer för att främja exporten av finländska kulturprodukter och tjänster. I årets statsbudgeten vi har cirka 10 miljoner euro för kulturexport och internationellt samarbete. Och för konstens utländska resebidrag, konstnärutbyte och residensbidrag har vi närmast 1 miljon euro också. Och så har Finland 13 kulturinstitut utomlands som är en central del av Finlands internationella kulturutbyte. De institut, de är självständiga stiftelser eller fonder och ministeriet grundfinansierar deras arbete cirka 5 miljoner euro årligen. För att främja internationaliseringen har vi skapat nya stödformer. Sådana är till exempel understödet för spetsprojekt inom kulturexport och understödet för beredning av projekt inom kulturexporten. Under åren 2007-2012 har vi satsat kultur- och undervisningsministeriet har satsat tillsammans 7 miljoner euro för spetsprojekt och 0,4 miljoner euro för beredning av dem. Med hjälp av dessa stöder vi aktörers möjligheter att mer effektivt än tidigare marknadsföra sig, skapa ett brand och bilda nätverk.
Dessa aspekter som aktörerna enhälligt identifierat som svaga punkter. Vi har under de senaste 2 åren kompletterat dessa stödformer som är riktade mot alla kultursektorer med 2 nya stödformer. I den ena är betoningen geografisk och i den andra ligger betoningen på sektorn. I samband med världsutställningen i Shanghai 2010 väckte Finlands kulturprogram stort intresse på de snabbt expanderande kulturmarknaderna i Kina och i Asien överlag. Statliga stödet till kulturprogram var 1,5 miljoner euro. Som en följd av detta inledde vi i fjol ett eget stödsystem för kulturexportprojekt som inriktas på export till Kina och Asien. Stödsumman är 0,7 miljoner euro per år. Responsen och erfarenheterna av programmet har varit positiva. Gateway-tänkandet är typiskt för de flesta nya projekt, vilket innebär att förutom den egentliga exporten betonas nya kompanjonskap och ömsesidighet. På detta sätt strävar vi efter att öka mångfalden i kulturutbudet i Finland och mer omfattande i hela Europa samtidigt som den kulturella mångfalden främjas. Responsen från det enda stödformen som koncentrerar sig på att stödja en specifik sektor inom kulturexporten och som koncentrerar sig på att främja exporten av finländsk teater och finländska pjäser har varit också positiv. Stödet under de senaste 2 åren har varit 300 000 euro. I Finland har vi en stark teatertradition, vilket bland annat syns i att det i vårt land säljs sammanlagt 3,6 miljoner teaterbiljetter varje år. Och att varje större stad har en statlig stöd yrkesteater. Den finländska teatern och pjäserna är trots detta inte i någon större utsträckning kända utanför vårt lands gränser och det internationella utbudet av föreställningar är inte så omfattande i Finland som vi skulle önska. För att åtgärda detta och öka internationaliseringen inledde vi år 2010 ett exportprojekt av inhemskt drama som har siktet inställt på världens största festival på scenkonst, Edinburgh Fringe. Projektet, som fått namnet From Start to Finish, grundar sig på att finländska pjäser visar av skotska skådespelare och vår samarbetspartner Pleasons Scene under Fringe och senare på Pleasons Scene i London. Bästa åhörare, vi har under den regeringsperiod märkbart ökat och förstärkt samarbete mellan undervisning och kulturministeriet och arbets- och näringsministeriet. Samarbetet gäller både strategisk planering och koordinering av praktiska åtgärder. Jag är övertygad om att vi kan kompensera eller helt hindra de negativa effekter av de allt mindre offentliga resurser genom att se till att de offentliga stödformarna i framtiden bättre än i nuläget motsvarar aktörernas behov. Arbets- och näringsministeriet har satsat 6,5 miljoner euro åren 2007-2010 för företagens kulturexportprojekt. Det är i själva verket inte en överdrift att säga att en utveckling av kulturen och kulturpolitiken förutsätter att det nuvarande området och rollen för kulturministerierna utvidgas. I den kulturdiskussionen som förs i Europa och internationellt är det en allmänt accepterar uppfattningen att kulturen medför mervärde för att uppnå många andra politiska mål. Exempel som ofta används är kulturens positiva inverkan på den sociala kohesionen,
jag nämnde mot arbetet, utslagningen och mänskens välfärd, ekonomin och näringslivet också, samt utvecklingssamarbetet. Ett sådant här vitt och proaktivt kulturbegrepp ligger långt från den uppfattningen som fortfarande förekommer att kulturen och konsten representerar något slags lyx som inte har någon större samhällelig betydelse. Min egen uppfattning är att vi, om vi bryr oss om kulturen, har som enda alternativ att aktivt föra fram hela omfånget av kulturens positiva effekter. Att vända sig inåt kan endast leda till att kulturen marginaliseras. Finns kulturen är svensk real kultur. Att den marginaliseras och att den relativa ställningen bara försvagas. Vårt samarbete med Arbets- och näringsministeriet är ett viktigt test för att utveckla en omfattande och aktiv kulturpolitik. Liknande projekt pågår också med Social- och hälsovårdsministeriet, där man ser kulturens inverkan på välfärden, och med utrikesministeriet vad gäller kulturens roll i utvecklingssamarbete. Slutligen vill jag behandla lite främjandet av den kulturella mångfald och den internationella kulturpolitiken. I detta perspektiv är det viktigaste milstolpen för kulturpolitiken under 2000-talet UNESCOs konvention om skydd för och främjandet av mångfalden av kulturella uttryck som ingicks 2005. Den internationella diskussionen har gått från ett defensivt avvikelsetänkande mot ett offensivt tankesätt, där man lyfter fram tryckandet av en kulturpolitisk handlingsfrihet och skyddet och främjandet av kulturell mångfald som ett förpliktigande mål. Från första början står det klart att det krävs ett internationellt multilateralt juridiskt instrument för att trycka handlingsfriheten. Som en följd av detta uppstår vid sidan av den nationella kulturpolitiken en internationell kulturpolitik. När vi alltså pratar om ett internationellt kultursamarbete, export och utbyte samt ett kulturutbud med stor mångfald, har vi att göra med frågor som har många orsaker som delvis ligger alldeles i närheten av kulturpolitikens utgångspunkter. Så jag hoppas att den bild, inte helhetsbild, men någon slags bild av kulturpolitiken som jag har här målat upp, har för sin del ger upphov till diskussionen under vårt seminarium. Tack. Tack Jan för den samlade beskrivningen av hur ni arbetat i Finland, hur ni ser på de här frågorna. Vi känner igen en hel del, men en del saker beskriver ni och formulerar ni på ett annat sätt. Det är väldigt intressant. Vi får se om paneldeltagarna vill beröra det du har sagt i sina svar. Nu får ni inte lika mycket tid som Jarmo har fått, utan ni kommer att få frågor från mig och ni kommer att få svara utifrån inledningsvis utifrån lite grann som vi har förberett. Men försök hålla er kort på de frågor jag ställer så att vi hinner med hela programmet och att publiken får möjlighet att ställa frågor på slutet. From start to Swedish låter inte lika bra, det blir inte lika roligt i alla fall. Men Henrik Thormark, företrädare för Kulturdepartementet, regeringen, makten. Ni gick aldrig in och svarade på den här debattartikeln som scenkonstens företrädare skrev. Men faktum förstår, det finns en vilja att göra mer. Det finns en uppfattning om brist på resurser, otydlighet. Känner du igen det här? Hur ser ni från Kulturdepartementets sida på den här stora frågan om kulturlivets möjligheter till internationellt utbyte? Det ska inte uppfattas som någon bristande intresse eller respekt att man inte svarar på artiklar. Om vi skulle svara på artiklar, alla artiklar som vi gör annat. Aktiv kulturdebatt i Sverige, det är bra. Hörs jag? Nej, jag är vidare. Vi får lite hjälp. Henrik säger att de hade tänkt svara, men artikeln försvann. Jag kan översätta.
Nej då, nej. Henrik ska få svara själv. Jag tror att ni hörde uns av det han sa, annars finns det kanske en annan nyckel också. Ska se om man hör. Nu hörs. Första? Nej. Ta hand, Mikael. Hand, Mikael. Hörs den här då? Okej, okay. Då gör vi så. När jag sa att skälet till att inte vi svarar på artikeln, det var inte något uttryck för bristande intresse. Däremot är det en aktiv kulturdebatt och man hinner inte svara på allt. Men utan jag delar väldigt mycket av den viljan, inriktningen att ha en hög ambition när det gäller internationalisering. Jag skulle dock vilja börja lite i en annan ända, för jag tror vi ska vara medvetna om och ha med oss i den här debatten det som Henrik kort berörde i sin inledning, nämligen att vi, grunden för alltihopa är faktiskt vårt kultur- och samhällsklimat. Vi möter i vårt eget land krav på att man bara ska satsa på så kallad svensk kultur. Vi möter i Europa att nationalistiska krafter gör sig gällande. Och detta måste vi vara medvetna om, och i allt det vi gör inom kulturen främja interkulturellt utbyte och internationellt samarbete för att mota en sådan utveckling. Därför måste det här perspektivet finnas med i allt, i de kulturpolitiska målen, i instruktioner till våra myndigheter och så vidare. Så att det är en viktig aspekt och utgångspunkt, tycker jag, när vi också tittar ut över Europa och världen. Och sen utifrån det så är ju om samhällsklimatet och möjligheterna att verka är en viktig idégrund, så är det också en annan viktig grund vår ekonomi. Och du var inne på den ganska bistra syn eller verklighet som möter oss i många länder, där man tvingas dra ner kraftigt på budgetar, vilket naturligtvis också drabbar internationellt kulturutbyte och samverkan. Och därvidlag så är vi ju lyckligt lottade i Sverige att vi har inte bara kunnat bevara utan till och med stärka kulturbudgeten varje år. Så att grundförutsättningarna finns. Sen måste vi göra mer, och då handlar det om specifika insatser. En sak som ju anknyter lite grann till det som Jarmo talade om, som vi jobbar väldigt hårt med, det är ju det här med kulturella kreativa näringar. Dels den här handlingsplanen här hemma i Sverige, och som ju så att säga ska leda fram till att det här blir en del av kultur- och näringspolitiken framöver. Och dels att vi har drivit tillsammans med Finland, ska jag säga, i EU-sammanhang varit drivande i att lyfta de här frågorna, kulturella kreativa näringar, och också naturligtvis det som har lett fram till det här kreativa Europa, där vi så att säga lyfter fram dem, samtidigt som vi naturligtvis betonar att de nuvarande kulturprogrammen inte får naggas i kanten, så att säga, eller att man hamnar i en enbart instrumentell syn. Sen finns de här frågorna, internationella frågorna, med allt tydligare, tycker jag, i Sverigefrämjandet, kulturell diplomati. Jag tror säkert att Helene kan komma in lite mer grann på detta. Jag var igår och lyssnade inte bara på kulturministern utan också på handelsministern, och det är tydligt att de kreativa näringarna spelar en allt större roll. Så att jag tror att, jag ska inte bli allt för långrandig nu här, utan det finns en tydlig ambition. Det är viktigt att ha goda resurser och att alla arbetar med de här frågorna, alla institutioner. Kulturrådet har ett särskilt ansvar för det här, och dessutom att kulturen tar plats inom andra sektorer och därmed och har en tydlig internationell komponent. Jag slutar där så länge. Vi kan väl återkomma lite grann till det här med regionaliseringen, för jag tycker att det är en intressant frågeställning. Vi ska absolut återkomma till frågor som du nämnde. Jag vill återkomma kort till dig bara med en följdfråga. Det är väldigt många aktörer som gör mycket på det här området. Vi ska tala om myndighetsnivån om en liten stund. Hur väl samarbetar Kulturdepartementet, eller om jag får formulera om frågan, hur väl driver Kulturdepartementet de andra departementen framför sig när det gäller att få den här bättre platsen, som jag själv tycker EU-kommissionen i Bryssel har gjort på ett förtjänstfullt sätt? Det vill säga
en bättre plats för att synas mer, för att beaktas bättre i andra områden, men att faktiskt också få mer resurser. Jag tycker att vi har ju som en, så att säga, ett ledord för kulturpolitiken, att kulturen ska ta plats på andra områden. Och vi har, tycker jag, jämfört med tidigare, varit mycket, har kommit långt fram när det gäller detta. Kulturella kreativa näringar är ett exempel. Kultur och hälsa, kultur för äldre, att se sådana möjligheter. Vi har det också i arbetsmarknadspolitiken och så vidare. Men sen är jag den första erkänna att även om man driver detta aldrig så hårt, så är det ju en evig kamp, tycker jag, mellan våra olika, att man ständigt möter det här stuprörstänkandet, så att säga. Det måste man vara medveten om, men jag tycker att vi har kommit bra framåt, men det finns mycket kvar att göra. En del tycker att kulturens roll i utbyte med andra länder har blivit aningen mer kommersialiserad. Det har blivit mycket mer fokus på kulturella kreativa näringar, på kultur som verktyg för att nå andra mål. Hur tycker du att det balanseras mot stöd för kulturutbyte och samverkan för kulturens egen del? Jag säger samma sak som i EU-sammanhang där. Alltså, det skulle vara ett problem om det vore så att vi minskade på det som vi traditionellt har betraktat som kulturpolitik, det är att värna konstnärlig frihet, kvalitet, och flyttade över till en väldigt kommersiellt inriktad. Men så länge vi värnar och stärker kulturpolitikens kärna och dessutom ser till att kulturen tar plats på andra områden, då kan jag inte se det annat än som en win-win-situation för alla. Ellen, Kulturrådet är fortfarande den stora kulturmyndigheten, även efter regionaliseringen. Ni har, som Henrik säger, ett särskilt nationellt ansvar för också kulturlivets möjligheter att arbeta internationellt och för internationell kultur att komma till Sverige. Känner du igen beskrivningen av, eller kan ni möta den efterfrågan som finns? Tycker du att ni är bra på det? Känner ni den väl? Är ni medvetna om den på ett bra sätt? Det var flera frågor på en gång, tycker jag. Jag kan säga någonting lite kort. Jag antar att de flesta som är här känner till något sån här om Kulturrådets uppdrag, men jag vill ändå säga någonting kort så att ni vet vilka olika roller vi har som sitter på scenen. Kulturrådet är ju en central myndighet under Kulturdepartementet, vilket gör att även vårt internationella arbete utgår från de kulturpolitiska målen. Det vill säga att även det internationella samarbetet ska främja att kulturen är en obunden kraft med yttrandefriheten som grund. Och vi har, för vår verksamhet så har vi 4 stycken mål som är vägledande både i bidragsgivning men även i allt annat som vi gör. Och det är att dels så ska vi bidra till att öka möjligheterna för kulturaktörer som är verksamma i Sverige att komma ut i vår verksamma internationellt. Vi ska också, som Henrik påpekade, ska vi också jobba för att se till att kulturutbudet i Sverige präglas av internationella möten, samarbeten och utbud för publiken av hög kvalitet av internationella kultur. Och sen också den viktiga delen av samarbete mellan professionella kulturaktörer. Vi måste stimulera samproduktioner, möten, utbyten som också påverkar det kulturella och konstnärliga innehållet i den produktion som görs. Sen har vi ett fjärde mål som jag tror blir det som vi kommer att prata mest om, har jag en aning om i den här panelen. Det handlar om att vi tycker att det är viktigt att se till att den kulturella dimensionen i alla Sveriges utlandskontakter stärks. Och vi vill att det ska ske också utifrån kulturlivets behov och också utifrån de kulturpolitiska prioriteringarna. Men jag vill också passa på att säga när vi pratar om det här att på senare tid tycker också att för att balansera lite det här som vi kommer att diskutera, kanske den minskade rollen för kulturen inom utrikespolitiken, så vill jag också understryka att vi har också ändå sett en förstärkning av den internationella dimensionen av kulturpolitiken, där vårt uppdrag, som du säger, blir starkare. Vi har ändå, även om vi inte har fått särskilt stora ökade resurser för internationalisering, så har vi ändå omprioriterat, så vi har cirka 30 miljoner för bidrag och främjande av internationella samarbeten som vi fördelar per år. Konstnärsnämnden har också utvecklat sitt arbete. Eftersom konstnärer alltid har rört sig internationellt, så har också konstnärsnämndens verksamhet internationellt varit viktig för det svenska kulturlivet. Men även deras verksamhet har utökats med uppdrag inom dansen och inom musikområdet vid sidan av bildkonsten, där man också har drivit jättesnäget.
Jag tycker att det är en viktig poäng att göra att sen när det är sagt så finns det väldigt mycket mer att göra för att öka synergierna mellan kulturpolitiken och övriga politikområden. I morse så på seminariet precis här innan så talades det om, eller det ställdes en fråga till Kerstin Brunberg huruvida kulturrådet har möjlighet att omfördela resurser inom den ram man har tilldelat sig. Hur är det när det gäller resurser för internationella kulturutbyten? Är det någonting där ni arbetar utifrån en väldigt tydligt avgränsad summa pengar från regeringen eller är det ni själva som bestämmer? Alltså, summan från regeringen är ju per definition avgränsad, men vi ser ju en större flexibilitet och större möjlighet till omprioriteringar inom de visserligen väldigt begränsade resurser som vi har tillgängliga. Och där försöker vi också driva att kunna stödja institutioner, regionala institutionernas internationalisering också med hjälp av utvecklingsmedel inom de regionala anslagen. Så vi, det görs om prioriteringen, men det är ju naturligtvis med de väldigt begränsade resurser som vi har. Och där vill jag också säga att det är viktigt att vi kommer ihåg att de kulturpolitiska medlen som vi har kan inte lösa problem inom biståndspolitiken, exportpolitiken, handelspolitiken eller utrikespolitiken, utan det måste ju ske inom de politikområdena. Är det internationella perspektivet med i de diskussioner ni för med regionerna i den samverkansmodellen? Är det en utpekad del i vad de här planerna ska innehålla? Inte nödvändigtvis utpekad, men det finns med. Jag skulle säga att det finns ambitioner i, det ser naturligtvis olika ut regionalt, men det finns med i stort sett alla kulturplaner, skulle jag säga. Alltså, finns den internationella dimensionen med, ofta med betoning på EU-samarbete, strukturfonder, regional utveckling och annat. Men absolut, och vissa regioner ligger väldigt långt fram i arbetet med internationalisering. Maria Kron, chef för avdelningen evenemang, eller enheten evenemang på Svenska institutet. Ni är ju en myndighet som då, nu tar vi steget från kulturdepartementets häng till utrikesdepartementet. Ni har uppgiften att främja en positiv och engagerande Sverigebild. Men ni arbetar väldigt mycket med kulturlivet, stämmer det? Ja, det tycker jag att det gör. Men det är precis som du säger att Svenska institutet är en myndighet som ligger under utrikesdepartementet. Och därför verkar då inom utrikespolitiken. Och man blir avundsjuk när man hör om Finlands olika kulturhus. Vi har ett i Paris. Och annars så jobbar vi särskilt då via alla utlandsmyndigheter, ambassader och också framförallt då kulturråden och specifik roll där. Och vår uppgift är ju att sprida kunskap om Sverige i utlandet. Men att ge en bred och mångfacetterad bild och att främja de olika samarbeten inom kultur, men också inom utbildning och forskning och näringsliv och samhällsfrågor. Så att det är en väldigt bred palett som vi spelar med, och när den kan samverka och ge synergier så är det ju fantastiskt. Men det kan också göra ibland att det är en fågel som folk har svårt att liksom placera på kartan. Det gör vårt bästa. Och vi jobbar då med kultur specifikt på tre olika områden, ska jag säga. Det är det som man i dagligt tal då kallar det här med Sverigefrämjande kultursamarbete, där vi kan säga på en gång har minst medel. Och det kan just vara sådana saker som en specifik filmvecka i Rom, eller där vi går tillsammans och har fått blivit utpekade av ett annat land att vara tema, fokusland på en barnlitteraturmässa i Bologna exempelvis. Så att där väljer man att proaktivt lägga de medlen på strategiskt viktiga platser i världen. Och sen jobbar vi med kultursamarbete med forna Östeuropa, de länder som inte är med i EU, med kultursamarbeten, med öppna ansökningar som svenska kulturarbetare och kulturaktörer söker på samarbetsprojekt. Och sedan naturligtvis det sista, det här med kultursamarbete med utvecklingsländer som institutet har alltså haft ett uppdrag i 20 år och jobbat väldigt tydligt och hårt. Vi upplever också en stark positiv möjlighet vad kulturen har. Och sen har vi då ett antal uppdrag, Wallenberg-uppdrag, Ebor Strindberg 2012 och så vidare. De kommer också med egna potter med pengar. En ganska bred palett även för er. Det finns ibland en mytbildning, jag vet inte om den är sann eller inte, att under SI så är det mer den kommersiella kulturen som kan få finnas och synas. Stämmer det? Eller jobbar ni med alla konstområden? Ja, absolut gör vi det.
Det intressanta är väl det här som ni tog upp tidigare, att nu märker man ju att de andra politikområdena äntligen har börjat, så att säga, fatta galoppen också. Så att vi kan verka inom just de kreativa näringarna också och dra liksom nytta av näringslivssatsningar. Och visst, jag menar, kulturen har ju den potentialen. Det är ju en slags pendel att den går från små specifika barnteatersatsningar till hela vägen till kulturell tillväxt i Umeå, eller att den har en sån potential. Det är vi bara glad för. Helena Larsson, du är kulturråd ett tag till i Belgrad. En spännande del av världen och Europa. Hur ser det ut på fältet? Har du några exempel att ge oss på det som du faktiskt tycker fungerar bra? Också i relationen med det gäng vi precis har hört. Och har du några exempel på saker som du tycker fallerar, där det faktiskt inte fungerar bra och där du behöver ge signaler till det här gänget? Först så vill jag bara säga det att kulturrådet i Belgrad tillhör ju en av kulturdepartementets satsningar, för att jag är det första kulturrådet i Serbien och har varit där nu i 3 år. Vi som är kulturråd har alltså ingen budget från kulturdepartementet, utan vi får vår budget från UD, vilket är väldigt viktigt att säga, och den budgeten ska användas för framförallt Sverigefrämjande. Vi har också direktiv från handelsministern att arbeta med den så kallade främjarkalendern, som innebär bland annat att arbeta med film i maj och mode i september, till exempel. Nu är det ju så att i Serbien så är ju det här med kommersiell kultur kanske inte på agendan så mycket, eftersom man har 25% arbetslöshet, man har institutioner som inte fungerar. Bara nu så håller man på att bilda regering, och det innebär att 80% av alla institutionschefer blir avskedade om man tillsätter nytt folk. Så att det är ju lite annorlunda att arbeta där. Det är viktigt att säga att vi arbetar inte enbart med då Sverigefrämjande och handelsfrämjande, utan vi jobbar ju mycket med utbyte, och då krävs det tid och resurser. Och vi har sökt mycket medel via Svenska institutet, och deras utvecklingsmedel kallar man det, Creative Force, som också har gjort att vi kan göra andra typer av projekt som handlar om till exempel mänskliga rättigheter. Vi turnerar med en utställning som heter Seven, en teaterföreställning. Vi arbetar med historiebruk, för det är en viktig fråga i Serbien. Vi jobbar också med mycket barnaktiviteter och så vidare. Så att det är en komplex plätt. Vi jobbar ju väldigt olika allihopa vi, eftersom vi har olika förutsättningar helt enkelt. Är det några särskilda saker som du tycker är problematiska i din roll, utöver att pengarna kommer från UD? Det är bra med pengar från UD, men man kan inte bara enbart använda sig av de medlen. Jag tycker väl kanske ibland att i ett land som Serbien och många andra länder runt om i världen så måste man ha ett flexibelt förhållningssätt när det gäller de internationella medlen. För att, som jag sa, så har institutionerna inte fått några medel i år i Serbien. Man har alltså skurit kulturbudgeterna. Teatrarna i Belgrad har inte fått några produktionsmedel i år, inte heller det fria kulturlivet. Vilket innebär att det är svårt att ha kultursamarbete med Sverige. Vi har ju så olika förutsättningar, så de här medlen som finns tillgängliga måste vara flexibla på ett eller annat sätt. Och där tror jag att vi har mycket att göra, för att nu så har jag väldigt goda exempel med Svenska institutet som är ett otroligt stöd, men vi behöver se över de här formerna helt enkelt för medlen. Henrik, hur tänkte ni där? Kulturråden lyder under kulturdepartementet sedan en tid tillbaka, men huvudsakligen de resurser de behöver, arbetarna kommer från UD. Är det någonting som ni har funderat över? Det finns väl både för- och nackdelar med det, men jag menar, en fördel tycker jag är just att det är fler än en som känner ägarskapet för detta, och jag tycker att så måste det vara, därför att vi får inte låsa in oss i våra egna fastna i våra egna stuprör liksom, utan det måste vara ett samarbete. Sen kan detta bli bättre naturligtvis, men jag tycker att det i grunden är en god tanke.
Jag skulle vilja bara kort kommentera något av det som sades tidigare här med, och det när det gäller regionaliseringen bara först. Därför att när den här samverkansmodellen kom igång, då var det ju lite oro på sina håll att det här skulle gå ut över kvalitet när man liksom fick större inflytande regionalt. De erfarenheter vi har så här långt är ju snarast tvärtom. Och jag tror att det är samma sak när det gäller internationalisering, att hela den här samverkansmodellen bygger just på samverkan. Kulturrådet har precis samma ansvar som tidigare för det internationella, men genom att ha den här dialogen och samverkan med regionerna så skapas en dynamik, och med reservation för att det är skillnader så upplever i alla fall jag att det finns ett starkt intresse regionalt att hitta projekt, och de är också ofta rätt duktiga i regionerna på att, precis som Ellen sa, att få EU-projekt, och det är ju glädjen att vi börjar komma upp lite grann. Vi har ju legat lite efter det, så att säga. Jag tror att det faktiskt finns rätt goda möjligheter att det här leder framåt till en stärkning också av det internationella samarbetet. Ellen och Maria kanske jag ska säga också, när det gäller en del av den problematik som scenkonstens företrädare, och jag har hört från andra också, så är det ofta när det gäller offentlig politik, det är inte alltid lätt att se hur är det tänkt, hur ser helheten ut. Men ni som kulturrådet har ju ändå ett nationellt samlande ansvar. Hur ser möjligheterna ut att vända på den bilden, att skapa en ökad tydlighet till kultursektorns olika företrädare? Vad tror ni att den här otydligheten grundar sig i? Uppfattningen om att det finns en otydlighet när det gäller vem som ansvarar för vad? Det är ju svårt att spekulera i, men jag tror att en del har att göra med att det har varit en viss förvirring under flera år. I er debattartikel påpekar ni bland annat neddragningarna inom Sida. Och jag skulle ändå vilja säga att Sida har under väldigt lång tid, Maria du får hålla med om eller säga emot, men har ändå stått för en väldigt stor del av finansiering till kultursamarbeten, då med visserligen väldigt tydliga riktlinjer och tydliga målsättningar som inte har varit de kulturpolitiska utan har varit de biståndspolitiska, men på grund av att man under lång tid har haft stor kunskap och stort engagemang vad det gäller kulturbistånd, så har de också varit en viktig partner och viktiga dialogpartner. När det har ändrats också delvis på grund av någonting som jag tror ändå är efterfrågat inom kulturlivet, nämligen en starkare internationell dimension av kulturpolitiken, så har det skapat, uppfattar jag, en förvirring där man inte kanske nödvändigtvis vet vem man ska prata med för den typen av projekt som man tidigare har vänt sig till för Sida. För att, som sagt, vi har ju sedan ett år tillbaka ett samarbete med Sida, men det är ju en helt annan typ av samarbete än den som har bedrivits av Sida under, som har varit långsiktiga, fleråriga projekt som har helfinansierats från biståndsbudget. Nu har vi ett samarbetsavtal där vi har ett uppdrag att fördela pengar till länder där Sida fasar ut traditionellt bistånd. Skälen till att vi har just det samarbetet är att vi har kunnat argumentera för att konst- och kulturaktörer bedriver samarbete som inte nödvändigtvis bygger på att den ena parten kan någonting som den andra parten ska lära sig, utan att det finns en väldigt stark ömsesidighet i stort sett alla internationella samarbetsprojekt oavsett var pengarna kommer ifrån. Det har varit en argumentation som Sida också faktiskt har sett. Vi har kunnat bevisa att det stämmer, och vi har också kunnat argumentera för att i sammanhang där man behöver bygga relationer som är ömsesidiga och som kan leva vidare när det inte längre finns bistånd, då är faktiskt konst- och kultursamarbeten oerhört effektiva. Så det är skälet till att vi har det samarbetsprogrammet. Men det ersätter ju som sagt inte den typen av större programsamarbeten och kulturbistånd som Sida har haft tidigare. Men det kan inte vi lösa inom kulturpolitiken. Nu glider vi in på diskussionen om biståndet. Jag ska kort bara låta Jarmo kommentera det du har hört så här långt om den svenska situationen. Jag vill lite kommentera den Sverigefrämmande. Jag känner upp den typ av begreppet som är Finlandfrämjande. Det är utrikesministeriet som har just en arbetsgrupp i Finland. Det är så att man borde samla in alla resurser och att alla ska tycka upp den snygga bilden av Finland. Det är ju
Så jag nämnde det finländska kulturinstitut utomlands. De är självständiga, de har egen agenda. De baserar på medborgarsamhällets idéer och de främjar vad de vill. Vi styr inte de som får. Men de samlar in pengar och kontakter som om det borde vara på en del av offentliga sektorn, de försvinner. Det är fina kontakter och jag tycker att det är mångfalden som borde främjas. Och så här, om man tar nu Kaurismäki till mig, som har en mycket dyster Finland-bild, men det fungerar mycket bättre. From start to finish.